Havet. Mäktigt, skrämmande, vackert. Respektingivande. En gravplats och samtidigt en livlina, en nyckel till frihet och välstånd. Nu ska du få följa med mig på ett äventyr. Vi ska tillbaka i tiden och in i framtiden. Vi ska färdas över ytan och så djupt under den. Hemliga platser, otroliga händelser, tragik och triumf. Och så om människor som har befunnit sig mitt i stormens öga. Jag heter Melker Becker och det här är serien Marinen. 500 år av människor, hav och konflikter. Vi är mitt i ett naturreservat. Den här skogen är mycket gammal och unik. Men det finns ytterligare en sak som gör det här så spännande. Skogen ligger nästan mitt i en av Sveriges viktigaste platser. Ett nav, en motorväg ut i världen, fast över havet. Och precis som att alla naturreservat är värdefulla så skyddar man här också platsen runt omkring. Det har man gjort i över 400 år. Idag med ett toppmodernt nyetablerat amfibieregemente. Och vad är det då man skyddar? En hamn är alltid en vacker och imponerande syn, i synnerhet om där råder febril verksamhet på kajerna och båtarna går ut och in som det bör och skall. En kusthamn är ett fönster utåt stora världen, ett viktigt led i samfärdseln och av största betydenhet för landets väl och ve. I Göteborgs hamn är det full verksamhet året om, dygnet runt. Här måste allt klaffa, allt gå rätt. Oförutsedda händelser kan påverka hela den världsomspännande logistikkedjan. Störningar som i sin tur kan vara förödande för Sverige. Man kan likna en hamn vid en livlina. Vi har fått ett unikt tillstånd att filma i hamnen och möjlighet att testa hissen. Om verksamheten går sönder här så drabbar det en stor del av hela Norden. Det finns ett internationellt certifieringssystem för större hamnar.
En sak som höjer betyget och gör hamnen attraktiv är om den skyddas militärt. Du får passa dig lite med att filma däråt sen, för där är ju Försvarsmakten och det är ju ett skyddsobjekt. Ja, där ligger AMF 4. Amfibieregementen är en del av marinen. De har förmåga att verka både över och under vattenytan, i luften och på land. De ska bland annat skydda farleder, förhindra fientlig verksamhet i skärgården och se till att svenska hamnar förblir fredade. Att säkra sjövägarna är avgörande i försvaret av landet, och det är marinens uppgift. Undrar om Gustav Vasa kunde ana att marin verksamhet skulle komma att pågå i Sverige i över 500 år. 1522 köper han 10 bestyckade fartyg från Lübeck för att kunna ta makten i Sverige. Det lyckas han med året efter och skriver därmed in sig i historieböckerna som Sveriges landsfader och grundare av marinen. Perspektiven är hisnande, och det är inte bara här uppifrån utan marinen, alltså en verksamhet som är över ett halvt årtusende gammalt. Alltså det finns få saker i vårt moderna samhälle som är så gamla. Så det vittnar ju en hel del om digniteten. Sjöfarten är som ett nervsystem som binder länder, nationer och kontinenter samman. I Göteborgs hamn så har man koll på den kommersiella sjöfarten. Marinen har ett större perspektiv. De bevakar allt som rör sig i våra vatten. Det handlar om hela landets säkerhet. I en hemlig anläggning någonstans i Sverige så finns en av marinens sjöövervakningscentraler. %95 av den totala volymen av all import och export till och från Sverige går faktiskt via våra hamnar. Det är en siffra som gör det smärtsamt tydligt att sjöfarten är livsviktig och måste skyddas. Varje dag rör sig ungefär 4 000 fartyg i Östersjön. Här inifrån har man koll på dem alla. Så fort man ser något som avviker från normalbilden så kan man agera. Sammanfattat så gäller det alltså att ha kontroll över sina intressen på havet. Och om någonting rubbas i den här balansen vi länder sinsemellan har kommit överens om, så kan det snabbt få konsekvenser för Sverige. Här står vi nu, mitt uppe i nuet. Mitt i det som tog sin början för 500 år sedan. Det som började med 10 fartyg från Lübeck. Vad betalade egentligen Gustav Vasa för skeppen? 11 silvermynt som Lübeckarna aldrig fick. Bra deal.
ha kontroll över sjövägarna har alltid varit viktigt, speciellt i ofred. Och där ute lurar fortfarande döden under ytan. Vi kan inte veta hur farligt och hur instabilt ett sånt här föremål är, och därför så måste vi ta det säkra för det osäkra.